Två Via-tabletter i tvättnätet. Är det Via direkt? Det gäller de här nya Via-tabletterna. Behöver man verkligen ett nät? Ja, men kommer kläderna bli rena då? Tvättnätet sprider brustabletterna jämnt i hela tvätten och gör rent på djupet. Jag uppträder i gul skjorta och den ska se snygg ut varje gång. Är de här tabletterna någonting för mig? Och tvättnätet motverkar vita spår på kläderna. Via-tabletter är enkelt, brusande, effektivt. Pröva de nya Via-tabletterna och ring om du har några andra frågor om tvätt.